Denne videoen rykter seg til hockeyfans i Danmark, Danmark, og fans av Henning Blue Fox og Herlev. Henning Blue Fox vinner over Herlev Eagles med 6-1. I den første perioden er det Josef Jonsson fra Alexander Lindqvist Hansen og Jerry Velipirti. 18 minutter og 30 sekunder inn første perioden, og det er 1-0 for Herlev. I andre perioden var det alt Herning. Martin Poulsen, shorthanded. Mathias Fromm. Alexis Binner. Og Mathias Fromm igjen. Så det er 4-1 for Herning i slutet av andre perioden. I tredje, Mathias Fromm gjør en hat-trick-mål fra Brett Thompson og Peter Hansson på matchspill, og det er 5-1 for Herning. Og sen, Lucas Bang gjør en mål fra Victor Kubas og Magnus Carlsen. Og Herning gjør 6-1. Og det er hur matchet slutar det. Sista matcher, andra matcher i Metalligan. Metalligan, det är korrekt. Sene Yske vinner mot Ungsted med 4-2. Alba vinner över Rødøve, Mighty Balls. Og sen, sista gången jag kollar det in, det är Onse med SBR. Och det är 3-3. Så låt mig se om det här förändrar. Så det är fortfarande 3-3 mellan Onse och SBR. Så jag vill uppdatera dig med när matchen slutade. Okej, så till min fans i Danmark. Jag hoppas att du gillade det. Om du gör det, om du kan förstå svenska eller lära sig svenska, eller du gillar min kanal, vänligen prenumerera på min kanal och kolla på min andra videor på min spellista där. Okej, och vi ses när SBR och Onse slutar det. Snowy strong!